Mina damer och herrar, välkommen ska ni vara till Musikhögskolan i Gesund och Stora konsertsalen. Den här dagen, en tisdag som i mitten av februari som nästan har känts som en vacker vårdag här i Arvika minsann. Och det är åter dags, äntligen för Nisses hörna igen. Ni vet, där musicerande kommer att varvas med trevliga samtal och på ett avspänt sätt som bara Nisse Landgren kan faktiskt. Och riktigt kul att vi har en stor publik på plats också här. Egentligen skulle ni applådera bara så att alla får höra er. Wow, wow. Så ska det låta. Och så har vi naturligtvis ni som följer via streaming, vart än ni är. Det är jättetrevligt att ni också är med oss. Känner er som hemma, kan vi ju säga. Det är alltså en hybridlösning det här. Det tycker vi är väldigt bra. Och värd för hörnan då, som jag har varit inne på, det är ju som brukligt då, värmlänningen. Ni vet, Degerforssonen och Ingesundaren med den magiska röda trombonen. Det är ju Nisse Landgren. Och han är ju inte bara en fantastisk musiker, han är en fantastisk människa också, ska vi säga. Och nu har han verkligen fått konserthjulet att rulla igen efter de här senaste årens märkliga tid med publikrestriktioner och så vidare. Det är liksom på G igen. Och han skiner ju alltid upp, Nisse, när det handlar om Ingesund och komma till Arvika. Men idag, då var det något alldeles speciellt. Då sken han lite extra i morse när jag mötte honom och ett leende på läpparna. Och så hade han faktiskt en tårta under armen som han tog med i bilen. För det är så att det är Nisse Landgrens födelsedag idag, min sann. Så är det. Vi ska återkomma till det. Och den firar han ju mer än gärna. Jag är helt säker på att han vill fira den på just Ingesund. Och vi har käkat tårta här, hela produktionsteamet och alla studenter som har stått härliga till, minsann. Men vi har en musikalisk gäst ytterligare också förstås. Och det är ju en annan tidigare Ingesundare. Dessutom värmlänning, såklart. Vårbergspojk, eller egentligen på andra sidan E18 ifrån Segersta. Och han har ju blivit något alldeles extra i den svenska musikbranschen. Martin Hederos. Men det ska jag få berätta mycket mer om här tillsammans med Nisse. Och tydligt hos honom lyser också det här nostalgiska att vara tillbaka till Arvika och Ingesundsområdet. För det var ju så att han gick ett par år på folkhögskolan, det är ganska länge sedan nu. Och då gick han i samma klass som en annan tidigare hörnangäst, nämligen Malena Ernman, min sann. Och dessutom så medverkar ett antal Ingesundsstudenter i Ingesundsfolket. Det känns riktigt, riktigt bra, för det kommer att bli grejer. Tyvärr så tvingades Marit Kapla att lämna återbud alldeles in i det sista här. Vi hälsar såklart till dig, Marit, som jag hoppas följer oss nu. Och hoppas att vi får se dig på nästkommande hörna eller lite längre fram. För vi vill ju att Marit Kapla ska komma till Ingesund också, såklart. Nisses hörna, det möjliggörs genom projektet Kultur på KAU. Och det bygger ju på ett mycket fint samarbete mellan Karlstads universitet och Musikhögskolan Ingesund och Region Värmland. Håll i hatten, gott folk. Det är dags, för nu kör vi! Thank you.
Tack så mycket. Tack och välkomna hit, säger jag, till Ingesund och Nisse Sörna. Det är jag som är Nisse. Och ja, det är klart att man börjar spela Ack Värmland, du sköna. Det är ju en slags signatur för oss som kommer från Värmland. Och ja, på min födelsedag så är ju det bästa man kan göra egentligen, det är att få spela musik. Och det gör vi idag. Mycket musik ska det bli. Och till att börja med här, ni hörde ju att Johan nämnde Ingesundsfolket. Och det är en jättestor ära för mig att låta dem inleda liksom kvällen på riktigt. Så här kommer Ingesundsfolket. Ingesundsfolket. Och där hörde ni Lovisa, Lovine, Evelina och Katja. De står längst bak. Och så är det Jakob, Linda och Simon. Ge dem en applåd till. Ja. Så där kan man börja när man är på Ingesund. Det är ju alldeles underbart. Jag hade väldigt svårt att sitta still. Nu ska vi få välkomna våran andra gäst. Och det är jätteroligt för mig att få säga välkommen till honom, för att vi har träffats förut men vi har aldrig spelat tillsammans förut. Så det är väldigt roligt att få äntligen göra det. Och alltså, okej, han har gått här på skolan, men han har ju ingen aning om egentligen hur det känns när man får en sån här applåd som man aldrig har fått hela sitt liv. Så jag tänkte att ni skulle kunna hjälpa mig och ge honom det, så att han känner sig som den världsartist som han faktiskt är. Så när jag säger hans namn, då kan vi väl bara braka på så det låter som att vi är i Madison Square Garden. Så bra man kan det i Arvika. Är ni med på det? Ja. Okej, då säger jag välkommen till Martin Hederhus. Det var en ganska bra applåd, va? Du har en mic där om du vill säga att den var den bästa. Jag tror de hör att du säger det. Det var den bästa, definitivt. By far. Det är underbart, tack. Välkommen hit. Tack. Jättekul att vi får göra saker tillsammans. Det är helt fantastiskt. Det kunde jag inte tro. Inte jag heller. Hur länge sedan var det du hörde mig första gången? Jag vet att jag hörde dig 88 då jag köpte Tu-skivan. Tyckte du att det var bra då? Tyckte det var svinbra. Ja, kul. Det var typ första gången jag hörde någon sola, tror jag. Tänkte på att det här är ett solo liksom. Och sen var det kört.
Jaha, du menar att när jag spelar trombon så lät det som ett solo? Ja, men alltså... Underbart. Plötsligt så hände något annat än den vanliga melodin och det var inte pop. Men det var ändå... Den här skivan var ändå poplåtar så att man bjöd in oss lite i smyg till jazzen. Ja, det kanske var det vi försökte göra. Ja, väldigt bra gjort. Ska vi ta en låt? Vi gör det. Vi ska lira en låt som jag tycker passar perfekt in på Martin och den heter Nature Boy. There was a boy, a very strange enchanted boy. They say he wandered very far, very far over land and sea. A little shy and sad of eye, but very wise was he. Magic day he came my way, as we spoke of many things, fools and kings. This he said to me, the greatest thing you'll ever learn is to love. Thank you.
Martin Hedros, The Nature Boy. Tack så hemskt mycket. Det här är ju så himla roligt att spela för folk. Det är en helt annan känsla än när man inte har människor. Då är det ju, vi vet ju att när vi gör streamade konserter så har vi ju människor som tittar på oss. Men det uppstår ju någonting fysiskt i rummet när man har människor omkring sig. Det blir liksom som en kommunikation som inte går att jämföra med något annat. Vi tänker fortsätta med något helt annat. Vi ska spela en melodi som jag tror att ni känner igen tillsammans med Ingesunds folket. Thank you.
som solen månt skina, som stjärnorna blänka i skyn. Jag känner en flicka i bygden, den fina, en flicka i denna här byn. Min vän Kristallen är fina. Lovine sjöng det också. Tack så mycket för det. Martin, jag har ju en sån där liten hörna där man kan gå och sätta sig en stund. Ska man liksom vila sig från tangenterna? Ska vi göra det en liten sväng? Försök ju slita med. Ja, vi gör det. Vi tar en sittande. Vi går hit bort. Och så gör vi en sån där liten prathörna liksom. Även om vi sitter mitt på golvet. Du, jag skulle gärna vilja veta lite grann. Vad har du för anknytning till Ingesund och hela det här liksom musiksfären som finns här? Vad är din? Ja, det är ju... Minns inte innan. Jag började här 91 på Folkis. Och innan dess minns jag att jag hade varit här tävlat musik direkt och sådana grejer. Här på skolan hade du... Ja, eller Folkets hus. Okay. Men den här lokalen... Ja, men hit kom jag på... Jag blev nollad med surströmming i någon tunnel här i augusti 91. På den tiden man blev nollad. Var det kul? Ja, men det var kul efter. Okej. Okay. Stannade den här doften kvar länge? Eller? Ja, jo, men jag berättade just för gänget här vilken skillnad för alla som haft coronainskolningar, så att det var liksom direkt, först rullade surströmming, sen åkte vi och tälta första veckan. Och okay. Det är stor skillnad mot hur folk har haft det nu, tror jag. Ja, alltså jag har ingenting emot att inte bli rullad i surströmming, kan jag säga. Men var det någonting, alltså förutom då själva inrullningen, var det här någonting som du hade drömt om att få komma till Ingesund? Jo, men det var ju, om man gick i Karlstad så... På Sundsta liksom. Du har gått på musiken. Ja, jag gick där 3 år innan. Då var det ju, det var väl hit eller Skurup liksom som man ville. Jag hade precis börjat improvisera på pianot och skriva jazzar och sånt där. Så jag missade att jag minns när brevet kom. Men jag vet inte, jag tror jag var, minns inte om jag var reserver men kom in direkt. Men jag minns när det var klart att det var stor glädje i hela familjen. Ja, det förstår jag. Det var ett analogt besked. Men när började du spela överhuvudtaget?
Alltså jag började när jag tror jag var 6. I alla fall, eller ettan, eller jo, en ettan måste det ha varit. Då började jag spela fiol för, jag tror jag började direkt spela fiol för legendarisk, ökänd och legendarisk fiolpedagog Sigvard Stenberg. Aha. Rysk skolad. Okej. Var han hård? Ja, var hård. Men sen hade jag gymnasiet, och kunde jag ta honom, så jag fick, vi fick revansch ihop. Okej. Ja, vadå? Fick ta honom? Jag gav dem en spö, eller? Nej, men jag kunde ta hans ryska disciplin. På ett annat sätt. Ja. Mm. Men sen så hände ju det fina att min mamma som här hade fått nys på Jan Janke Johansson. Så när jag var 12, efter att ha kämpat på i kommunala i Karlstad och i Vårberg, så fick jag vara med i Jankas ungdomsorkester och ha honom som lärare. Och då hände allt. Och det var samma år, tror jag, som jag började på Ransätters låtkurser med Göran Håkansson bland annat. Och det där, då föll allt på plats. För då var det sväng nästan. Men det var fortfarande fiol då? Det var fiol mest. Jag smygspelade piano, men det var inte först jag var 17 som jag kom ut som pianist. Okay. Och vad var det som fick det att komma ut? Nej, men det var så roligt, och det gick lättare faktiskt än med fiol. Alltså, låtspel har alltid fallit sig naturligt, och men det där med att bli söka in på olika skolor med klassiska konserter och så, jag tyckte det var jobbigt alltså. Mm. Det var ditt sikte från början? Ja, ett tag var det. Jag kom in på musiklinjen i alla fall på klassisk fiol. Men det är någonting med kroppen. Har man fått med den där, har man sett Janka spela och blivit dirigerad av honom, då är det ingen väg tillbaka. Då är det svårt att... Man behöver sitta still när man spelar klassiskt. Det behöver man verkligen inte. Men jag trivdes med bitet helt enkelt. Okej, men sen det tog det ju mycket längre sen. Alltså... När kom du på att du skulle spela fler andra genrer då? Följdes av sig självt eller? Ja, men det var alltså med Janka fick man ju både folkmusik. Vi spelade liksom senaste hitsen på Poporama eller vad det heter då, innan Tracks. Och så körde vi hans plankade eller fixerad arr och folklåtar. Så det fick man med ganska mycket då, om man körde Bach på lektionerna då. Okay. Så då och sen började jag skriva popmusik tidigt. Jag började lyckas lura Studiefrämjandet och sponsra mig med 4 syntar när jag var 15. Oj, det var bra gjort. Så jag Lisa gick in på Vildes musik som detta och pekade på 4. Och sen fick jag dem leasade ett år, jag och min kompis Pata. Så då gjorde vi pop i, jag ska säga, Ratatato-stil. Alltså Pata, han som spelar bas i Sven Ingvars? Nej, någon annan. Nej, någon annan. Okay. Nej, men så då fick jag in poppen liksom. Och där var väl typ alla... Förutom Frias då, så var väl alla ingredienser redan där när jag var 15 då. Vad hette din första poplåt? Vad fan heter den? Jag har tappat bort mitt dagblad heter den. Heter den det? Ja. Det är en spännande titel tycker jag. Man kan bara föreställa sig hur den lät. Ja. Det var en bra refräng. Ja. Men sen då? För, alltså, när du gick här så, vad fick du med det härifrån? Alltså, otroligt mycket. Jag fick ju, som det är här när man går folkis, man fick ju hela buffén av musikhögskolekompetens. Så jag hade ju alla, det bara, jag slapp tenta liksom, men annars hade jag ju allt som alla hade här på skolan. Så att jag fick med mig Pelle Brobergs, han blev min nästa Janke kan man säga lite grann. Att, med arrangering och Lars Gelin, vi ska spela en låt snart som är kraftigt influerad av Lars Gelin, och det är via han. Ja, okay. Och sen fick jag hade Anders Persson som pedagog, så jag fick ju lite jazztricks också såklart, fina jazztricks. Men framförallt så fick jag ett kontaktnät. Vi hade, som jag berättade för dig förut då, vi hade ett Allman Brothers coverband och ett folkpunkband och ett jazzband utan terser med som ECM-band och luftig jazz. Aha, alltså var det tärsförbud? Ja, det var bara kvint. Vi hette Kvintessens. Okej. Okay. Och alltså, jag hade ju liksom lokaler, tid, fri mat, gratis hyra. Så jag nördade loss i 2 år.
dygnet runt. Fantastiskt. Ja, det var men sen förstod jag ju att det var något, hände något sen, för att du höll på att bli utslängd också. Var det så? Ja, det så är det, kände jag. Ja, men efter vår avslutningen i ettan, då kom Thomas Saran kanske, men han kom fram till mig med all rätta och frågade om jag verkligen ville gå kvar. Och det ville jag ju, men då frågade han, varför går du inte på lektionerna då? Och det var en bra fråga. Det var en bra fråga, tycker jag. Ja. Så då fick jag göra en pudel och bara, jag kommer skärpa mig liksom. Jag hade träffat en tjej och var kär och var uppe på nätterna. Så då gick Pelle Broberg in och sa att det kommer bli bra. Du ger honom ett år till. Det var jävla tur, annars hade jag fått åka hem till Vårberg och jobba i äldre. Eller jag vet inte vad jag hade gjort, men då hade det kommit av sig. Vilken otrolig tur, va? Att Pelle Broberg, en av våra stora idoler här som jag också hade när jag gick här, att han såg till att du fick gå kvar. Ja, jag tror faktiskt det var han, nästan till full och kanske en lärare till som gick i god för mig. Men för att jag hade mycket frånvaro. Alltså. Det var illa. Ja. Okej, och det var beroende på, det var liksom inte för att du var ointresserad utan du hade ett annat intresse. Ja, och jag var lite 20 år och arrogant. Jag visste vad jag ville spela och så tänkte jag, men jag behöver inte dirigera. Eller jag behöver inte, vilket visar sig nu att jag verkligen hade behövt. Så att jag ångrar bittert att jag inte gick på Ambjörns dirigentlektion. Ja, det låter lite grann som vi har, vi delar vissa erfarenheter. Ja, jag är inte stolt över det. Nej, jag förstår det. Men då kanske det är bra, då kanske vi ska fortsätta att spela lite istället. För det är i alla fall det som, tack vare Pelle och tack vare din egen drive faktiskt. För den måste du ändå haft. Jo, jag snackade ju för mig. Jag hade ju försvarstal. Och så har du kommit så långt så att du, nu är du här tillsammans med oss. Och jag menar, du har ju rest runt i hela världen. Det ska vi prata mer om senare. För att det är ju en oerhörd karriär som du har gjort. Ja, tack. Alltså jag har en lista här med folk som man har spelat med. Det är liksom man tänker sig, har han hittat på det här? Eller? Men det vet jag att du inte har. Värmlänningar är bra på att ljuga. Jo, men man ska ju ljuga liksom. Det måste ju låta som att det är på riktigt. Ja, eller? Ja. Till och med skrift. Ja, det är det vi har lärt oss. Men jag vet att det är sant. Men nu ska vi fortsätta att spela musik. Ja. Och vad var det vi skulle spela nu då? Vi skulle haft en gäst till med oss. Ja, Marit skulle varit här. Marit Kapla. Vi saknar henne jättemycket. Ja, det gör vi. Verkligen. Dotter var med en olycka i lumpen. Det är inte liv och död, men hon var tvungen att vara med henne på sjukhuset. Så att, men jag och Marit har ju varit ute. Och hon läser och jag spelar en osannolik duo. Men, och då kör vi ju Osebol då, valda delar. Så jag har skrivit lite låtar som jag tycker passar. Och då hyllar vi Marit och byn Osebol nu ändå med att köra två av de låtarna med dig. Du skulle varit med i vår föreställning också, så det var planerat från början. Ja, den här gången. Den här gången, precis. Ja, det hade varit himla kul. Och för de som inte vet så är ju Marit Kapla en oerhört firad författare som fick Augustpriset. Var det 18 eller 19? Jag skulle säga att det var 19. 19, med boken Osebol, som är en helt otrolig bok. Den som inte har den borde skaffa den. Och dessutom, den finns i pocket nu om jag har förstått det rätt. Bara en sån sak, då kan man få ta det med sig, för den är görtjock, det är 800 sidor eller sånt. Ja, det finns i pocket nu. Ja. Men nu ska vi köra först en låt, Vargvalsen. Och det som händer där i texten är att hon har så att säga samplat olika röster. Och här har hon samplat tre röster om vargen, varav en är jättekritisk, en är lite mindre kritisk och en är positiv. Och sista kommentaren är att det är med vargen i Osebol som med Miljöpartiet och Sverigedemokraterna, så långt står vi från varandra, liksom, säger han, som punchline i den. Det bråkar de om där uppe. Och andra låten är Sorgligt parti, där Alvar Jansson, tror han heter. Det blir knacka på hans dörr och de säger att hans pappa sitter fastklämd, har blivit påkörd av en långtradare i byn Gravord, precis vid Osebol. Så det är otroligt sorgligt parti, så då tyckte jag att det var bra med lite varm Lars Gulinjas. Och så då tar vi det, va? Äntligen får jag trombon också. Hörrni, ge en applåd till Martin, han är bra. Thank you.
Martin Hedros, mina damer och herrar. Bisse Langgren. Tack så mycket. Ja, hör du. Ska vi kanske ta och liksom jaga upp oss lite nu? Tycker jag. Vi har sånt grymt gäng här, så jag är sugen på att spela vals med dem.
Ja, du ser nu, de liksom flög upp nästan när det var dags att få spela lite grann. Och vi tänkte då fortsätta med ett stycke musik som heter Första valsen från Finnskogra. Och det är en vals jag aldrig har hört förut för när jag kom hit. Men jag är väldigt glad att jag får spela den tillsammans med er. Ja, jag ska säga om den att efter, apropå man nu får prata lite om mig själv då, passar jag på. Gör det. Efter att träffa Janka så ganska snabbt på så träffade jag också Mats Berglund som ni säkert känner till. Och han lärde mig alla låtar jag kan nästan på fiol. Och det här är en av dem. Så hej till honom. Thank you.
Ingesundsfolket. Och Linda som spelar sopransax. Nu tar vi en sväng bort igen. Till vår lilla myshörna här. Alltså vilken fantastisk känsla det är att få bara för det första lyssna på dem när de spelar och sen få vara med också. Det är något alldeles, det är en gåva att jag får vara här. Och, ja, jag säger det samma. Ja, gött musik gäng. Med er. Vi träffas ju första gången igår allihop i princip. Det är fint att det går så fort. Ja, tänk att man kan få ihop ett program så här. Det är underbart. Ja, det är det verkligen. Jag är jätteglad att jag inte skulle spela en klassisk trombonkonsert. Och åka hit och repetera en gång. För då skulle jag vara så nervös att jag skulle... Ja. Samma du skulle också vara det, va? Ja. För att även om vi har gått på den här skolan då var det ju, när jag gick här, då var det bara klassisk musik som gällde. Så att det var min huvudriktning. Det var, är jag väldigt, väldigt glad för. Men sen hände det något annat. Precis som för dig ungefär. Så, så slutade det någon annanstans. Men vi smyger säkert fram lite klassiska noter, både du och jag. Vi smyger fram lite grann. Men nu är vi tillbaka på brottsplatsen här i Arvika. Ja. Och jag tänkte bara... Det finns ju ett band som du har spelat med väldigt, väldigt länge. Ja. Soundtrack of Our Lives. Just det. Har ni varit tänkt så att det skulle finnas en förkortning liksom Soul? Ja, men TSOL blev ju... Ja. Den kom ju ganska snabbt. Den var så, alltså det blev ett begrepp. Ja, men den finns tatuerad på lite folk. Hur kom ni på att ni skulle spela sådär? Ja, men det var ju ett Göteborgsgäng som jag hakar på. De hade varit på sedan de var ju några år äldre, Ebbot och Ian och Björn och de här. Så de var ju slynglar från Askim som hade träffats på alpresor. Så de var ju tvärt emot rockmyten på det sättet. Och men spelade jäkligt svängigt ihop så att de, när de la ner sitt första band, Union Carbide Production, så var jag med sista svängen när de skulle få ihop till sin leasade buss som de hade gått back på. Så de behövde göra en sista turné och då var jag med och spelade piano där. Och sen gick det ganska sömlöst över i Soundtrack of Our Lives. Och då hade jag precis kommit in efter Ingesund på arrangering komposition i Malmö. Hade fantastisk Rolf Martinsson där. Mycket bra kompositör. Ja, så det var ju också dumt apropå Ambjörn och dirigering. Det var också dumt på ett sätt, men då var det ändå rätt för mig att hoppa av och börja, vad heter det, 12 o'clock I got rock. Nej, men jag var tvungen att faktiskt spela, åka in i bussen och spela lite rock. Okej, och hur länge satt du i den där bussen? Ja, men vi satt ju från i alla fall våren 96 till julen 2012 ganska ofta. Ganska unken buss med tiden då, sådär. Vad sa du? Ganska unken buss med tiden. Ja, precis samma hemskt. Nej, det var. Ja, men samma många år var det där, var hemskt. Usch, men sanitet. Alltså det var ju en sån extrem succé. Hur hanterar ni den? Ja, men det var både och. Det var först var det gick det bra hemma när vi släppte första skivan och det blev grammisar och 5 plus och så. Men sen hände inget. Sen skickade de oss till London och då skulle vi bli kända. Vi var där en månad bara för att mingla. Det är fantastiskt. Ah. Så vi fick pengar varje dag för att gå ut på klubbar. Men det kan man gissa hur det gick med disciplinen. Okej. Okay. Så då gick vi in i en svacka där 98 och laddade om. Men sen kom vi tillbaks 2001 och då gick det bra på riktigt ett tag. Då fick vi kontrakt i England och USA. Fick göra de där tv-showerna man hade drömt om. Ni var med Jay Leno och... Ja, och Letterman och Brian och Fallon och alla. Alla? Ja, det tror jag. Det är ju helt otroligt. Alltså, det är ju, bara det är ju värt en applåd. Jag menar, vem... är det sant att du har spelat med Rolling Stones också? Ja, men vi var förband till dem i Globen, men fick bara träffa saxonisten. Det är inte så bara, ingen fel på saxonisten, men de stjärnorna höll sig. Men han fick i alla fall vara framför skynket, va? Ja, det fick precis. De brukar ha ett band bakom ett skynke också, så att, som inte syns, som täcker upp när det inte går så bra. Ja,
Jo, men de hade en pianist länge som var för lång och inte såg nog rockig ut, tyckte de. Han var bakom skicket alltid. Okej. Vilket öde. Men det hade ju inte drabbat dig om du hade fått vara med i Stones istället. Du hade fått sitta framför skynket. Jag vet inte fan, jag var också lite lång och stor tror jag för dem. Ja, kanske. Men, nej, men så det var kul. Då fick vi se när de soundcheckade. Och så. Men framförallt, de som vi hängde mest med var ju Oasis. De var vi ute med många år, eller 3-4 år i alla fall, regelbundet. Och de hjälpte ju verkligen oss. Och då spelade ni förband och de var hyggliga mot er ändå? Ja, väldigt, väldigt hyggliga. Och, ja, men, månade om oss och stod på scen när vi spelade och visade. Oj. Så där, det var en lyckad förbands. Det finns ju en film som heter Almost Famous som är väldigt fin om ett band som är förband, som är stora liksom, men inte riktigt stora, och som är förband till Black Sabbath i den här filmen. Och lite så var det med oss. Alltså, vi var på de största scenerna och ja, vi fick känna på allt liksom, som de här, som de största fick känna på, men så kanske det stoppar lite, men vi fick vara med en massa. Jag är superstolt över det. Och sen stoppar det bara så där, eller? Nej, men jag fick barn först och sen fick... Ja, vi tappade det här att vi vill inte sitta i den här bussen. Nej. 150 dagar om året. Och då tappade tyvärr karriären också, för att man måste köra på liksom. Och var det då som du istället började spela med till exempel med Tonbruket, det här bandet som jag har funnits en massa år? Ja, först började jag spela med Hedros Hellberg, min första duo, Mattias Hellberg. Mattias är härifrån också någonstans? Ja, från Karlstad. Eller, ja. Och sen så träffade jag Nina Ramsbyrå som är Nino nu. Och då hade vi en duo. Så jag hade fått smak på det där och höras. För jag hördes ju inte i soundtrack tyvärr. Så mycket. Ja, det är klart. Det är ju en nackdel. De tyckte jag var rolig att titta på. Okay. Jag hade fina skinnjackor och så. Men det var aldrig någon som... Det var väldigt få som hörde pianot. Men det var inte för att de tyckte du inte spelade bra? Nej, det var så höga gitarrer. Ja, jag förstår. För när Abba var ute och spelade, då drog de ner Björn Ulvaeus gitarr. Den hördes inte ut, okay. Vet jag. Men det är en annan historia. Så. Var du med Abba? Nej, jag har inte turnerat med Abba. Jag spelar på en låt på en av deras skivor bara. Coolt nog. Men jag är den enda trombonisten i världen som spelar på en Abba-skiva. Mäktigt. Det var där det började gå ut för. Ja, men nu ska vi inte skryta om mig, utan... Jag tänkte lite grann så här. Du har börjat skriva en massa musik för teater och film och sånt där. Ja. Är det sånt som kom sig av där när det blev liksom lite, ja, när du fick barn och när du kanske ville vara hemma mer och så, eller? Ja, jo absolut, men det var ju det jag gick, jag hade ju Björn Trygve här, så en norsk lärare som jag glömt namnet på. Och sen då Rolf Martinsson nere i... Så det var ju egentligen min enda skolning, var ju skriva arrangemang och musik. Men sen tappade jag det. Men jag har alltid skrivit stråkar för alla sammanhang jag varit med i och blås liksom. Men sen det här med film, det är något som jag faktiskt aktivt har försökt. Jag har verkligen gått med CDR när jag hamnat med filmfolk, så jag bara lyssnat på det här liksom. Och så gick det ju tyvärr inte att få jobben. Nej. Det hade varit fint om det. Ja, det hade varit bra. Men det var, utan det var bara klassiskt bananskal liksom. Det var det. Ja. Och om ni inte vet det, så har Martin skrivit musiken till En tona blå linjen, som är den mest streamade serien i svensk historia. Tack. Ja, men jag har hittat en par hästar med Irie Gemeiner som är duktig producent och sångerska och ja, medkompositör. Så vi gör det där ihop. Men sen har ni gjort en ny film också nu, va? Comedy Queen kom förra veckan. Jättefin film. Sorglig som, och jättefin, den ska ni se. Det är en spelfilm? Ja, handlar om en 13-årig tjej som förlorar sin mamma i ett självmord. Men den handlar främst om att resa sig och stå upp rutiner. Så den är väldigt rolig också. Och sen skriver du till den nya Blå linjen-serien? Ja, den håller vi på med nu. Ja. Det kommer 8 avsnitt till om jag har förstått det rätt. I höst, ja. Men sen då, jag ska bara så att ni förstår lite grann vad jag är ute efter här. Jag har gjort en lista här, jag skrev upp med blyerts. Jag ska bara göra en kort uppräkning så ni fattar vad jag menar. Jag skriver här, jag läser här. Tonbruket till 10, Hedros Hellberg, Christian Kjellvander, Jenny Wilson, Nina Ramsby, Sofia Karlsson, Hedrosgruppen, Irja Gmeiner, Nina Persson, Peter von Pohl, vem är det? Peter von Pohl är min kompis som bor i Paris, han är Frankrikes
Jens Lekman eller José González. Han är singer, men jag är hans, vi gör filmmusik. Han gör filmmusik och jag arrar och spelar piano. Han är inte släkt med Nilsson Pool. Nej, inte Nilsson, men nej. Man vet ju aldrig. Ja. Sen har vi Fire Orchestra som är Mats Gustafssons projekt. Anne Brun, Stefan Sundström, Anna Ternheim, Ulf Lundell, Merit Hemmingsson, Lindfors, Olle Möller, Malena Ernman. Det är ju ganska många. Och då har jag ändå bara skrivit upp några. Ja, alltså, hallå. Just det, svensk. Det är ju helt otroligt. Hur hinner du med det här? Nej, men det, jag har bara spelat musik sedan, i alla fall sedan september 96. Så har jag aldrig jobbat med något annat. Så att det är många dagar att jobba. Och jag bor i Stockholm också. Jag måste ju jobba hårt för bostadsrätten. För hyran, just det. Ja. Nej, men jag har haft den här singer-songwriter spåret liksom, att där har jag haft en stadig kundkrets liksom, att de har hört av sig, både framförallt har jag gillat att spela med, jag menar, Ane och Ternheim och Sofia, jag gillat att spela med tjejer liksom. Så att det har jag gjort mest. Ja. Och de gillar ju att spela med dig uppenbarligen. Ja, en del av dem, ja. Det är så otroligt många. Men hur mycket liksom nattleben, hur mycket efterfest har det varit egentligen? Alltså soundtrack, det finns ju en flashback-tråd som är ge mig det bästa från soundtracks efterfesten. Ni kan, jag aldrig vågar kolla den. Men. Alltså det finns en sån? Ja, det gör det. Ah, okay. Nej, men vi på något vis höll vi var ändå svenska, det var ändå tobak och alkohol i alla fall som vi höll oss till. Det gäller ju inte alla i rockbranschen. Nej, för mig får ni göra vad ni vill, men ja, jag var bara mer intresserad av själva, ja, men det var, fenomenet så där. Ja, jo, nej, men det var också väldigt kul ett tag, sen blev det också rutin, och sista åren kändes det lite pliktskyldigt liksom att hänga med arrangören hem eller liksom vilka man hängde med, men när det hände i USA så då var det ju hur kul som helst, då blev vi runt skjutsade i LA och kände oss som kungar. Så det var det, du har upplevt the nightlife? Ja, det har jag gjort. Ska vi inte ta den låten då? Så den berättar lite grann om... Ja, ja, och baksidan nattlivet också, eller hur? Ja, baksidan, ja, lite, ja, grann. Vi tar den. Martin Hedros. Missa. Här kommer den. Nightlife utav Willie Nelson. My life.
Martin. Den spelar allting. Ja, det där har man drömt om att spela en sån där låt med Nisse. Det var lyxigt. Ja, just det. Svea Karlsson som vi pratade om fick för sig idén att de skulle göra tre instrumentalskivor på Salviola, så fick jag pröva att göra en pianosoloskiva, vilket jag tyckte var helt sjuk idé. Men hon övertalade mig, och det var bra för, i alla fall för min personliga utveckling, att våga sitta själv och till och med gjort några solokonserter, vilket är som att gå till tandläkaren på ett sätt, men som börjar bli lite kul. Och i mitten av första inspelningen, så på första skivan, så tyckte hon det blev för deppigt. De bara, du måste göra en upptempolåt, vi kommer dö. Liksom. Det här kommer bli depressionsvåg om vi släpper det här. Så då gjorde jag en låt som jag först kallade för, tror jag, Glad utan snus. För jag försökte sluta snusa. Men sen så kom jag tänka på något jag tyckte väldigt mycket om. Och det var faktiskt, det låter som jag smörar, men det var Kyrkviken. Jag kommer tänka på mina år här, jag sprang omkring och försökte jogga ibland efter alla fester i pubben här nere. Men jag trodde att jag skrev om den viken. Men Kyrkviken är ju där, jag har lärt mig nu. Men det här är till den viken där, ingen strand. Alltså det är den jag tänker på. Men låten heter Kyrkviken i alla fall. Det är en pianopolska. Thank you.
Underbart. Men ni har något mer på gång, va? Nu har de väntat länge igen. Ja, förlåt. Ja, men jag, det lilla inflytande jag har som pianist ibland brukar jag använda till att tvinga till mig att spela fiol med en låt som alla jag spelar med, minst. Så nu ska jag bara få åka med det här sköna gänget och spela, som gör det här varje dag och gör det så otroligt bra. Applåd för Jörgen. Och det blir, tror jag, min favorit polska från de här trakterna. Är det Eda? Gubben Kistet? Ja, men det är nära här i alla fall. Men Gubben Kistet, polska efter Gubben Kistet. Martin Nederos och Ingesundsfolket. Oj. Det var väldigt svårt att sitta still till den där, måste jag säga. Ja, fantastiskt. Fint att höra. Nu ska vi se. Jo, vi tänker fortsätta. Vi börjar närma oss slutet på denna konsert. Denna Nisses hörna. Den 15 februari 2022. Och det har varit väldigt roligt att få spela för en levande publik och en publik ute i Stugra. Men vi tänkte ta en låt som jag skrev till min mamma. Min mamma hette Olu Gunborg Margareta och hon avskydde namnet Olu. Det är ett gotländskt vikinganamn, men det spelar inte henne någon roll. Hon tyckte i alla fall det var fult. Men jag tyckte det var väldigt fint, så jag tillägnade henne en liten melodi som heter just Olu. Thank you.
Tack så mycket. Fin, jäkla fin låt. Lisa Lagergren. Tack så mycket. Nu har vi kommit fram till kvällens sista melodi. Melodi nummer 10. Men jag vill passa på att tacka er som kom hit för att lyssna på oss ikväll. Alla ni som har lyssnat vid era datorer eller tv-apparater, vad ni nu har någonting, telefoner. Jag vill tacka alla som har jobbat med det här. För att de är ju ganska fantastiska, de som sköter kameror och de som producerar och de som gör allting sånt här. Och så vill jag tacka Inger Sund för att vi får vara här. Det är väldigt roligt. Jag vill tacka KAU, Karlstad universitet, för att de har hittat på det här tillsammans med Johan Birgersson. Och, ja, och så vill jag förstås tacka Martin och Inger Sundsfolket för att ni ville vara med och göra det här till en väldigt speciell kväll. Tack ska ni ha så mycket. Och då tar vi en halling till. Nu kör vi loss, hörni. Martin, Martin, en liten kläsp. Suveränt, suveränt, suveränt. Och Nisse. Suveränt. Ett fyrfaldigt leve för födelsedagsbarnet. Han leve! Hipp, hipp! Hurra, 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 hurra! Vad kul! Tänker du på? Vi har ju en låt till, va? Ja. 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 Vi, tusen tack. Tack Nisse för att jag fick vara med. Vilken ära. Det är liksom, just när jag köpte den här skivan 88. De står Johan och Nisse på ett
tågstation eller? Ja, ni står och ser väldigt coola ut i alla fall. Och just det där med att höra melodier, det var ju liksom bara Beatles och det var, och det här är, nu ska jag spela en låt av Neil Young. Jag har redan berättat om hur mycket det betyder att höra Neil spela solo när jag var 15, men också upptäcka Neil Young genom Johan och Nisse. Det är en av mina absoluta favoritartister liksom. Och han har ju varit väldigt aktuell, eller hur, sista veckan? Gör aktuell kan man säga. Han är en hjälte. Det här är en av hans finaste låtar tycker jag. Så tack för ikväll och tack Ingesund. Och underbart för att komma tillbaka så här. Kunde jag inte drömma om. Tack. Och tack till er. Tack så mycket för idag. Ha det bra. Hej då. Än en gång har jag hört Martin Hederos och Inge Sundsfolket. Och jag heter Nisse Landgren. Tack ska ni ha.